Varför blev det så här? Varför blev allt så svårt? Varför föll jag till botten och landade så hårt? Så där kan det låta fram och tillbaka. Vägar kan vara krokiga och vägar kan vara raka. Lätt att gå vilse i allt detta letande. Ibland blir det nästan lite skrattretande. Men hittar man inget så är man inte klar än. Jag lovar dig, det blir bättre sen tidlösa stunder i en match man ligger under. Timmar och minuter som man önskar var sekunder. Jag vet det är svårt i dessa stunder, men du kan och du minns att du kunde övervinna känslan. Den där oönskade rädslan. Du kanske känner att du inte klarar det, men du är stark och du måste bara inse. Verkligheten försvinner ej tyvärr. Var du än går kommer den finnas där. Är det värt att tänka som du gör? Öppna ögonen, lyssna, se och hör. Verkligheten. Du minns när man var liten och hade inga bekymmer. Glädjen man hade var nästan lika stor som rymden. Försök nu att leva som när du var liten. Trampa på problemet och släng hela skiten. Motgångar kommer och motgångar går, men du vet att tiden läker alla sår. Du kanske har glömt livet och dess handling, men du duger och det är bara sanning. Verkligheten försvinner ej tyvärr. Var du än går kommer den finnas där. Är det värt att blunda som du gör? Öppna ögonen, lyssna, se och hör. Verkligheten, tyvärr. Verkligheten. Verkligheten, tyvärr. Verkligheten.